letting you in the doors. Only one works, the other one doesn't work. It needs to be between floors. Stället. Varuhuset är den gamla Domus. Gamla Domus. Det är Midr och Elektro som har hand om den här. Den där stoppknappen är satt. Så håller på att byta dörr på den här. Den står i mitten. Någonting. Hur var den bättre? Ja, den står i mitten. Får någon ändå då? Exakt, det är mot vittna bakom. Får någon fick den? Jaha. Smoka ner och gå ut en del, ska vi gå ut en öppna, tycker du? Vi skulle ju kolla runt.